God morgon, kära vänner. Här låg en spya här på golvet. Så jag fick börja dagen med att städa. Mina planer idag var egentligen att jag skulle gå till gymmet nu på morgonen. Men alltså, jag är så jävla trött. Så jag smsade Sebbe och skrev, hade du velat gymma ikväll? Och han svarade ja. Så vi tar det ikväll istället. Så jag tänkte att jag gör lite annat nu på förmiddagen. Jag ska bara få i mig lite frukost. Samma frukost som alltid. Sen så tänkte jag, jag ska duscha för jag behöver duscha och jag behöver tvätta mitt hår. Men jag tänkte jag skulle så här småfixa lite. För jag behöver typ fixa mina ögonbryn. Lite sånt. Kanske färga fransarna. Så vi kan köra lite så här self-care skit. Innan jag hoppar in i duschen. Det kan ju vara trevligt. Kanske. För att fixa mina ögonbryn så använder jag två saker. Första, en ögonbrynskniv för att ta bort håren. Två, en ögonbrynspenna. Så innan jag liksom så här börjar ta bort hår så tycker jag om att rita ut vad jag vill att mina ögonbryn ska gå. Så att jag har liksom en guide att följa sen. Och jag försöker alltid, alltså så här, mitt problem med mina ögonbryn är att jag har mer så här fungerande muskler i den här sidan av ansiktet än vad jag har på denna sidan. Så det ser alltid ut som att mitt ena ögonbryn här är högre upp än det andra. Men så här, om jag slappnar av mitt ansikte så är de likadana. Men eftersom musklerna är mer fungerande här på denna sidan så liksom är alltid det ögonbrynet mer uppåt. Det här är så här min stroke-sida. Det ser ut som att jag har haft en stroke. Det har jag inte, vad jag vet. Alla kan inte vinna genlotteriet. Så jag försöker liksom så här göra det här ögonbrynet lite lägre bara för att försöka jämna ut det. Och sen så tar jag ögonbrynskniven för att ta bort håret. Jag tycker om att raka bort det för att jag kommer inte vilja ha liksom samma ögonbrynsform hela livet. Och om man plockar eller typ vaxar så kommer ögonbrynen bli tunnare. Och det kanske kommer en tid i livet där jag känner att jag inte vill ha tunna ögonbryn. Ögonbryn är precis som allt annat, det går liksom i trender. Och där har ni anledningarna till att ni aldrig ska göra en ögonbrynstatuering. Tro mig. Men alltså man ser typ inte min tatuering mer. Jag gjorde ju så här laser för att ta bort det. Det enda är att jag är lite så här mer röd runt ögonbrynen. Men annars så ser man inte den. Jag hade kunnat gå och lasra en gång till och ta bort det röda liksom. Så hade man inte sett det alls. Men jag tycker inte det är värt det. Alltså så här, jag tänkte inte på det. Och jag vloggade faktiskt när jag gjorde det. Det var typ vid denna tiden förra året. Så jag tar lite på ovansidan på det här brynet just för att sänka det lite. Jag ska ta och färga ögonfransarna. Så för att göra det, vad har jag färgen? Jag använder svart färgkräm. Just den här kommer från Depend. Det är till ögonbrynsfärgning. Jag använder det till mina fransar. Egentligen alltså det bästa märket så här till att färga ögonfransar och ögonbryn. Alltså det är det här. Att man köper en sån här. Jag skulle vilja köpa den här i en ljusare färg. Så jag kan färga mina ögonbryn med det. Men jag har bara den här mörka. Så jag har inte så mycket användning för den nu. Men jag till mig själv liksom till mina färger så här. Så hade jag haft en svart till ögonfransarna och sen en typ blond till mina ögonbryn. Jag ska faktiskt färga Sebbes hår. Han har fått för sig att han vill göra en full makeover. Så vi ska bleka hans hår. Oj, nu blir det lite mycket vätska till färgkrämen. Nej, men vi ska bleka hans hår. Vi ska färga hans skägg. Och då ska vi använda den färgen där. Vi ska göra en full makeover på honom. Jag tänkte att vi ska filma det. Så ni kommer få se det i en vlogg sen. Naturligt så har jag redan
mörka ögonfransar, så jag så här fokuserade bara på längst ut på fransarna, för där är de ljusare. Så jag är så sugen på att klippa mitt hår, för att jag är så trött på håret. Alltså jag så här hatar mig själv för att jag har förstört mitt hår. Men så här, jag lät det växa ut, hade hela min naturliga hårfärg. Det var så himla fint, det var i så bra kvalitet, och sen bara jag fuckade upp det. Jag hatar mitt hår, så jag är så sugen på att bara klippa det kort. Nu är det helt såhär dött och tunt och stripigt, så liksom såhär, jag kan inte ens ha det naturligt, för såhär, mitt hår vill inte ens locka sig. Så bara såhär klippa det hit här. Och det går så himla mycket snabbare att styla håret också när man har kort hår. För nu måste jag styla det och göra det rakt, för att det ser bajs ut annars. Så himla typiskt. Så jag får väl göra det någon helg när jag har tid över. Klippa håret. Alltså så här, mitt hår växer jättesnabbt. Så det kommer ju liksom bli långt på noll tid. Men det är bara så störigt att så här behöva vara bunden till att styla håret för att det ska se snyggt ut. Jag ska låta det här sitta på så här och göra sig helt galen ut. Och sen så hoppa in i duschen och göra alla mina rutiner där inne. Ni vet vad det är, alla de här grejerna tar så lång tid. Så klockan har hunnit bli 20:20, så jag ska fixa lite lunch. It is very calm. It's Sunday. But I like it, so we'll see, but I'm off. Jag ska göra mig själv en tjänst och fixa det här direkt om jag kan. För här verkar inte... Jo, där! Jag har gjort om lite här i skåpet för att jag har tagit ut vissa saker, för jag har redan packat ner det. Så jag hittar liksom inte så här lakanen. Men jag ska ta på sängkläderna direkt så att det är gjort, så att jag slipper stå och göra det ikväll. Det är ingen nyhet att vi ska flytta, men just nu så vet jag absolut inte vad jag ska ta tag i, vad jag ska göra. Allting bara kommer emot mig på en och samma gång, och det gör att jag inte gör någonting. Så jag behöver skriva en att göra-lista på allt som behövs göras. Jag behöver ta ner alla gardiner, tvätta dem, behöver ta ner alla gardinstänger. Och då behöver jag spackla och måla allt det. Vi har ganska mycket så här tavlor, hyllor, tv-apparat som behövs tas ner från väggarna. Och det behöver också så här spacklas och målas. Vi behöver rensa förrådet och slänga det som ska slängas. Jag behöver packa ner alla saker. Men jag tänker att det vill jag så här typ dela upp, så jag har typ så här packa ner alla köksgrejer, packa ner allting i tv-bänken, packa ner allt porslin, packa ner all elektronik. Alltså så här, så att det är lite uppdelat i grupper, så att det är lättare, så det inte bara är allting utan det är små grupper, så är det lättare att börja på något av det. Och vissa saker är ju liksom så här mer logiskt att kunna börja packa ner redan nu. Medans vissa saker vill vi ju ha fram längre. Det är lite problematiskt att packa ner alla köksgrejer, för då kan vi inte laga mat. Jag behöver ta ner och jag behöver måla om i hallen. Och sätta upp den gamla hatthyllan. Så behöver jag fixa några möbler, för jag ska slipa några möbler. Och det ska jag göra innan vi flyttar, för att det är mycket lättare att göra det här än sen. Och sen så ska jag även så här montera ner några möbler, för vissa grejer går inte att få ut ur lägenheten utan att det nermonteras. Så det är massa såna här små grejer. Men som sagt, det är mycket lättare om jag bara har en lista på allting jag ska göra. Så kan jag ta lite i taget när jag har tid över.
kanske lite så här gå igenom också så här matgrejerna vi har. Sen man kanske är någonting som ska slängas. Jag behöver packa ner de här lådorna också. Jag tänkte de här små är ju enkla att packa ner i alla fall. Jag tänkte att jag ska ta ner de här hyllorna imorgon. Och spackla och fixa där så att det är gjort. Och även då passa på att ta ner tavlorna och spackla igen de hålen också. Det jag ser minst fram emot, det är ju flyttstädningen. Ja, det är inte kul. Men mina föräldrar har erbjudit sig att komma och hjälpa till att flyttstäda. Här inne är ju lite grejer också. Jag tänkte jag ska ta ner den här hyllan här. Och sen kan ni se här. Så här är märke efter ett skåp som stod här innan, så det behövs också spacklas och målas. Och sen ta ner de här tavlorna här. Ni vet vad det är dags för. Dagens rad på filten. Och jag behöver byta nyans idag. Jag har haft många dagar med den här mörka. Men idag är det 6 grader så jag behöver byta till denna. Jag ska låta spacklet torka. Och sen så tänkte jag att jag ska gå över och bara slipa ner det. Och ta ett lager typ på vissa ställen. För när det är så här lite djupare hål så ibland så typ går spacklet inåt. Så att det fortfarande är liksom en öppning. Och så kommer jag bara låta det vara så där, för det är liksom inte lönt att hålla på så här måla i små etapper. Utan jag tänker att jag bara spacklar alla hål, lämnar dem och sen så tar jag liksom all målning på en gång. För att jag kommer liksom inte måla om hela väggen. Men alltså jag tycker på riktigt synd om de personerna som kommer att flytta in här sen. För jag har läst annonsen som ligger ute och de ska hyra ut den här lägenheten i befintligt skick. Och jag bara, okej. Jag har kollat också och det ligger ute ganska många lägenheter i liksom våra lägenhetshus här. Och typ alla är 3 år eller 4 år. De har legat ute länge, så jag hoppas att ingen söker vår lägenhet, för tydligen så behöver vi hålla i visningar och allting sånt här själv. Alltså vi fick inte ens titta på den här lägenheten, vi fick se en video och så fick vi tacka ja om vi ville ha det liksom. Och det hade inte, alltså så här, det hade inte gjorts någon besiktning eller någonting, det fanns liksom inga besiktningsprotokoll eller någonting. Nu ska vi hålla visningar, vi ska ha en förbesiktning, vi ska ha ännu en besiktning. Så en massa såna här grejer som inte ens, alltså vi fick ingenting sånt när vi skulle flytta in här. För annars så fanns det ju liksom så här grejer som vi redan där hade tagit upp att bara, men det här godkänner inte vi liksom. Istället skickade vi ut mail med de grejerna, men det blev liksom ingenting av det. Men vi ska göra massa sådana grejer, så jag hoppas ju på att det är ingen som söker den här lägenheten. Så att vi hinner flytta ut här ifrån. Så att vi slipper hålla i massa visningar. För det stod så här typ i det brevet vi fick att vi så här skulle hålla i typ 3 eller 4 visningar. Ja, bara det är inte jag så sugen på att göra. Så jag håller verkligen tummarna att ingen söker lägenheten. Att vi hinner flytta ut härifrån och att den liksom så här, ja, står tom sen. Och i så fall att om någon söker den efteråt så att vi liksom slipper hålla på med det. Något som jag också måste få
gjort idag är att jag behöver svara på kommentarer. Alltså, verkligen förlåt, men jag är så dålig på det. Men, alltså jag vet inte, jag tycker bara det är så... Alltså jag tycker det är svårt att svara på kommentarer. För liksom så här, jättemånga av er skriver jättefina saker. Och... Så här, jag vet inte riktigt vad jag ska svara. Och så känns det liksom så dumt att typ bara så här, skriva tack så mycket när någon har skrivit jättemycket. Och så bara så här, byggs det upp till att jag får typ så här massa prestationsångest på hur jag ska svara på kommentarer. Och så svarar jag inte på det och så går det jättelång tid och så har jag inte svarat. Och så blir det bara ännu värre. För liksom så här, jag vill verkligen, alltså jag vill ju säga tack. Men jag vill inte att mitt tack ska vara dåligt. Så jag bara så skjuter upp det en massa och ja, och så blir det inte bra. Jag behöver bli bättre på det och jag ska försöka att bli bättre på det att svara på kommentarerna. Vi har så himla mycket saker också som så här behövs tvättas. För alltså så här, alla textilgrejer och sånt innan, alltså ni vet, filtar och typ kuddfodral och såna grejer som vi har framme. Innan jag packar ner det så vill jag gärna tvätta det en gång. Samma sak med alla gardiner. De vill jag också ta ner, plocka av alla såna här metallkrokar och tvätta. Och eventuellt stryka dem så de inte är så jävla skrynkliga. Det vill jag göra innan jag packar ner det så att det är rent och fint sen när vi ska packa upp det. Och det tar också massa tid. Dock så har vi några lakan som är sönder som jag har sparat på. Men de tänkte jag faktiskt att de ska jag använda när jag målar. Så istället för att lägga ut typ så här skydd med papper så kommer jag använda dem som skydd. Hej! Varför ska du vara i den, Selma? Fuck vad jag är trött! Jag hade typ kunnat lägga mig ner och sova just nu. Du, det är jättesvårt att göra det här när du tar lakanet. Alltså finns det något tråkigare än att vika in tvätt? Alltså de här har legat i torktumlaren sen senast jag bytte lakan. Det är väldigt sällan vår tvätt liksom blir tvättad, torktumlad och sorterad och vikt in. Antingen så ligger det i torktumlaren och så får vi ta det därifrån. Eller så slänger vi över det i en tvättkorg och sen så ligger det i en tvättkorg. Och så plockar vi grejer därifrån fram tills den inte är full mer. Vad gör du, Selma? Något jag har gjort här innan, som jag inte har visat er, i de här. Innan så har vi haft barnlås här för att annars öppnar katterna de här. Så jag har tagit bort alla barnlåsen och spacklat igen hålen. Så jag vet inte hur många gånger på nätterna som jag blev väckt av att det är någon som står och slår i dörrarna. Eller Selma tycker om att gå in där och... Jävlas. Alltså en stor anledning till att hela vårt hem typ så här fallerar just nu. Alltså det är att vi ska flytta. Alltså för att jag ska kunna så här motivera mig själv och min hjärna till att göra saker så måste det liksom vara en ordentlig anledning till det. Och för mig just nu så känns allting så himla onödigt. Alltså det är precis samma anledning som varför jag inte bäddar min säng. För att varför ska jag bädda min säng när jag ändå ska gå och lägga mig på kvällen? Jag ser ingen mening med det överhuvudtaget. Det är liksom totalt bortkastad tid. Och det är skitsamma om det handlar om 2 minuter. Det är fortfarande i mitt huvud totalt onödigt att göra. Och så ser jag liksom varenda grej i vårt hem just nu. Liksom... Varför ska jag göra
Det här. Vi ska ändå flytta. Jag hatar att det är så här, men liksom, jag kan inte göra någonting åt det. Det är bara så min hjärna fungerar. Det leder liksom till att typ ingenting blir gjort, för att jag kan inte få mig själv till att göra det. Jag måste ha en bra anledning till att göra saker. Det måste liksom finnas ett mål som uppfylls. Och just nu så känner jag inte att jag uppnår något mål. Och det här var också så här anledning till att jag absolut inte ville flytta. För att jag vet att det blir så här. Jag känner mig själv. Jag vet hur jag fungerar. Jag vet att det här kommer hända. Jag vet att det här kommer vi behöva leva med fram tills vi har flyttat härifrån. Jag visste om det innan. Men nu är vi här. Nu är vi här i det här kaoset. Köket ser ut som ett bombnedslag, men det här är bara 2 dagar, men det ser ut som det har gått en månad typ. Men så är det. Både jag och Sebbe har en dålig dag idag. Alltså, jag är så jävla trött. Och jag la så mycket tid på att fixa mitt hår i morse och duscha och piss på skit. Så alltså jag orkar inte gå till gymmet och sen behöva duscha en gång till. Så jag och Sebbe, vi tar bara en promenad. Vi ska även gå inom ICA och handla kvällsmat, för alltså jag hatar när det blir så här, men jag hade inte tid att laga mat i söndags, så jag gjorde inte vår kvällsmat, och då blev det liksom, alltså hela veckan blev förstörd, för det är liksom inte tid till det någon annan dag. Ja, alltså det är bara så här, det förstör all planering. Så vi får köpa varsin panpizza liksom och äta. Där har vi hela anledningen till att jag gör matlådor, för liksom så här, jag, ja, alltså det förstör hela veckan annars. Jag behöver liksom allting så här färdiggjort för varje dag, för fallerar en sak så fallerar hela jävla alltet. Men både jag och Sebbe var liksom så här bara nej, alltså ingen av oss pallar gå till gymmet idag. Och om jag ska vara helt ärlig, vi brukar inte gå till gymmet på tisdagar, så det gör inte så mycket ändå. Vi tänkte bara att vi skulle köra en extra dag, men fuck dig. Det låter alltid som en bra idé och sen så tänker man efter bara nej, det räcker fan med 3 dagar i veckan. Det här var verkligen så här världens mest onödiga köp på ICA. Men de hade så här bananmjölk, och alltså jag får upp det på TikTok hela tiden med folk som säger att det är gott. Och det är liksom jättesvårt att hitta. Åh gud, det luktar skitgott. Oh my god. Det smakar ju, alltså, ja, milkshake som ett glass. Du måste testa den. Var det god? Ja, det var den. Luktar milkshake. Mm. Oh my god, vad artificiellt. Nej. Jo. Det är skitgott. Smakar ju milkshake. 95% cereal whole milk. Gissa tvåa. Socker. Sugar flavoring. Ja, coloring. Åh fan, annat hade det inte varit god. Har du skakat den? Ja. Åh oh, fan, han har sant och gud. Nej, jag tror det ska vara godare. Du får inte med av den, för att kommer att bajsa på dig. Oh. Pass på det. Inte till laktosmannen. Så här har vi en veggie billis. Jag ska visa er hur man äter en sån här. Det måste göras på ett speciellt sätt. Först så här, skära det i mindre bitar, rakt över, och efter man har gjort det så ska de skäras i ännu mindre bitar, så att det är såna här små bitar, och när de är så här så kan man äta dem. Alldeles riktigt, det är som att äta bils. Mm. Åh! Gott! Ja, jag älskar Billis. Ja, Billis är gott. Det är fan lyxmat. De är fan, de har inte gått upp så mycket pris eller nu under inflationen.
Tur. Ja, jag tror de fortfarande är typ 12 spänn. De kostar 17 på Ica. Ja, men här. Det är dyrt. Vi har varit duktiga och tagit disken, så nu är köket fint igen. Och vi var och slängde soporna, vilket också behövdes. Och jag hann att spackla en gång till. Det var bara på några av hålen som det behövdes, inte alla. Här är min Siri. Se om man får lov att sitta här bredvid henne, ibland blir hon sur. Det är lite så vilket humör hon är på. Hon verkar ändå... Var okej med det. Hej! Hej! Hej kompis! Hej! Idag är jag så taggad på att gå och lägga mig. På grund av nya lakan. Alltså det är ju världens bästa känsla. Just då har jag visat er mina naglar. Inte i vloggen tror jag inte. Så här blev de. Alltså jag blev faktiskt väldigt nöjd med dem ändå. För så blev det lite så här, jag bara fan jag skulle gjort typ så här de här prickarna lite mindre. Men alltså nu. Nu känner jag mig ändå nöjd med dem. Och jag tycker det är liksom så här perfekt. Alltså de är färgglada och lite så här roliga. Och lite annorlunda. Men det är ändå inte så här överdrivet mycket. Men jag tror att nästa sätt jag ska göra. Jag får se lite hur. Vad jag hinner med och så här. Kanske att jag hinner med att göra ett till sätt som har långa naglar. Men annars så behöver jag korta ner dem till flytten. För alltså att hålla på och bära tunga flyttlådor och möbler med så här långa naglar. Det tänker jag inte göra. De kommer ändå bara brytas och det kommer bara göra ont. Så jag... Jag tänker att jag gör dem korta från början. Det kommer att vara så här att jag kommer själv ta alla våra flyttlådor under dagarna när Sebbe jobbar. Så jag kommer ha bilen och köra fram och tillbaka med flyttlådor och ta allt det själv. Så jag kommer ju bära väldigt mycket saker så jag känner att jag vill inte ha några naglar i vägen liksom. Så då får jag ha korta naglar och så tänker jag att jag gör någon lite rolig färgglad glad. Design. Men det får vara allt för vloggen idag. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.